hit you as you run. When you attack, I drop you with a gun. Shoot you down, you never saw me, cause I threw a stun. I think you're gonna run. This time I'm gonna take pride. Crouch on a beat, got time. Sit here a week, full time. I'm hearing you shriek, goodbye. I threw a crack, watch it explode. You know I hate cab, but walking through a trap. The lethals I've been planting. Trick a double tap, I'm picking out a landing. Cause I let you in the showers all alone, surviving the gulag. Ja, det är svisk. Har du inte en line på min lista? Ja, då tar jag på min lista. Yo! Jag kommer! Tjena grabbar. Ja, tjena. Vad har ni på er för något? Jag har jag ingenting. Jag har på sen är jag något. Oj, jag blir helt till mig nu när du säger sådär. Bara ett par shorts. Du visste. Men jag har ingen sån här förstoringsglas. Jag vet inte, jaha. Om du inte har det, då vet jag fan om du använder på dig själv. För mig behöver du inget sånt. Även om du är blind så ser du. Det är fopas. Fan, kör du för vapen? Liberaler? Nej. Ja, det var Raler. Nej. Jag håller på att försöka levela upp min Swiss. Jag är bara level 12 på den. Jag har ju kört Karen. Men så har jag förstått att Swissen är lite bättre än Karen. Så då måste man ju levela upp den också. Nej, det är Bullet Velocity, yes. Sätt i kreis och så droppar han ett swish. Så tar du hans köttar med. Det kan jag göra. Gosen. Och så kan du säga det siktar på den bössan. För det är ballast. Ja, men det är den eller eller tre gånger siktet. Nej, du tar bort siktet helt. Då har du samma sikt som jag har. Okej. Okay. Du behöver inget sikt. Du kör stock. Är du med eller? Ja, ah, det är lysande. Lysande säckar. Men så mycket det är. Tack för like. Nej, men du blev headshotad där när du fann på tåget. Nej, yeah, sådär. Ja, jag vet inte. Tjena, gubben. Tack för like. Vadå jag skrev? Oj, oj, headshot. Vad är det då? Han klubb. Wow, vad han var inne på mig. Han ville vara av med den killen med sin jäkla bazook. Ja, det är bazooka lobbies. Bara bra Jonas på attack. Pelle, du har en stor pil. Jävlar vad laggar. Det är bara ni sådana places som spelar sådana. Nej. Jo. Nej. Jag är ju tvungen att försvara turfet. Johan, du bestämmer. Var vill du gå? Du ska leda hela rundan. Du bestämmer hela rundan. Kör! Johan? Du får tänka på att du inte har... Det är den enda. Precis. Kör. Nej. Jag får inte ta vadå? Nej, tänka på att det bara är i den bajen här. Matte, tack för läken. Micke, tjena kungen! Åh! Gött att höra, Jonathan. Vad jobbar du med, gubben? Jag
fan Police Simulator. Vad gör vi här och lukar, by the way? Varför går inte till Bayern och köper en lugg? Alltså. Borde vi ju kolla det? Vi går dit nu. Vi har ju cash. Ja, vi har lite mer än det. Johan har ju råd med lugg helt sjukt. Kom med här fram och slåss. Ja, jag har armarna här på mig. Stackars matte. Fan, det låter som att frugan har kört upp mörren i munnen på den. Om du bara visste. Om jag bara visste. Jag har ju UV på mig. Vart ska jag kasta den då? Kasta, bakkasta. Nej, ni snodde inte min båge va? Vem snodde min båge? Jävla svin. Jag har ju en båge. Johan, Johan snodde den. Jag tog den. Jag tar på mig den, jag tog den. Men det var fan värt det. Ja, det kan jag tänka. Matte, köp en UV då. Nej, men ge mig pengarna så köper jag UV så får du tillbaka bågen. Ja, det hade varit kul. Åh, vad skönt vi ska vara. Vad jävla bage. Nej, men den är ju skitrolig i hopp, man. Ska jag poppa UV direkt? Nej, det var ingen i närheten. Det var ingen i närheten. Ska vi köra mot bank eller vad säger ni? Ja, vi har en minut på oss, vi har inget fordon, vi har typ den. Vehicle marked. Kör du kamikaze? Eller så lootar vi här. Det är ju olootat hela alltihopa. Äh, skit det, gå på pengar på dem nu när vi har. Kom nu. Friendly UAV overhead. Vad tidigt. Men. Ja, men jag hittade den till UAV, det var där. Hoppa, vad nice. Så det där var en part. Ingen annan skulle kunna vara. Alltså, det är nere i. De har ingen baj där. Där står jag då. Movement! Där huset. Inne på ranch. Där. Moving here. Okay. Där, okej. Okay, de är sen där, där. Movement. Och nere på bajen också, två stycken. Movement. De sitter utspridda, de här smutsen alltså. Där, där och två stycken där. Det betyder fyra. Nej, tre plus två. Fem. Nu får du gärna poppa ljud. Mitt i det är jag. Han löper, han är på väg upp. Där uppe är sniper på höger sida. Varför sitter han på UAV längre? Han är cracked, han är down. Han är down då. Sorry att jag snodde den från dig, Matt. Det, han är inte död. Var inte ledsen. Han var inte död. Var inte död. Åh! Åh, ditt lilla monster. Du sitter och trycker på fel knapp hela tiden. Vad är detta? Snyggt, grabbar. Vi är strax uppe här. Och dansa. Han har köpt cell. Det såg vi inte innan. Wow, de här grabbarna hade ju sin egen load. Var är sista offret? Enemies in the area. Där, i det huset. Nu går jag så. Field upgrade here. Johan är här. Ja, jag sa det. Jag är helt på stället. Nu är det inte timmar. Sätta upp den då. Jag har en base kvar. Vad fan satt han och sköt mig? Zikov eller fara? Nej, jag håller med. Skulle sköt. Enemy dropping into the AO! Enemy. Han är uppe, uppe på. Movement! Det är fler där uppe. Ja, han är.
Åh, oh, den här bullen är så grym när du kräker och sitter. Jag sa till dig, Matte. Jag tänkte det, men sen använde jag mig själv. Men det funkar skitbra som helst. Ja, ja. Being tracked by an enemy team. Stay sharp. En till. Det gör jag. Oh, fan, jag tror det var någon av er som kom ju. Jaha. Snyggt spelat. Team White, då är de borta nu, eller hur? Ja. Ja. Borde de vara? Jag vill... Ja, men alltså... Vi går och tar ett bank, kom nu. Köra bil, hämta bank, jaga bank. Är det med UAV? Är det med UAV? Det är med UAV. Är det där nere? Är det en eller? Tre stycken. Ja, det är de som har bounty på mig, ja. De är närmare än så. Jag samlade en av dem. Det här är snyggt, snyggt. Två downade. Vart? Down igen. Sorry, baby. På mig, på grönt, mot grönt. Kan ni täcka mig eller vad gör du? Vad gör du då? Nej, mot grönt. You got this. Jag skjuter på en av dem. Ja. Men kom igen boys, hallå! Jag skjuter på en som släpper kom fan ut. Ja. Bra. Han är ute. Kill confirm. Back at it. En kvar. De skjuter på mig bakifrån. Moving here. Enemies in the area. De drog. Nej, vänta där. Det ska vara en. Moving. De är, ja, de slåss, jag vet. Jag ser tre stycken. Ja. En break, där. Där är det två stycken. Ja, då passar jag på till på den här grejen här. Ta ni dem på framsidan, jag bara skriver. Det är samma lag. We're in the safe zone. And down. Team white. Vad fan, jag fick en flash på mig. Det är ett annat lag. Här. Och hur visste han att jag var här? Matte, du får gå fram och hålla. Jag ska ner på mina grejer. Ja. Johan, kan du gå ner?
planen går så. Massa grejer här. Matte, vi måste köpa in dig. Ja, jo, det. Vad är en dag? Vad är en dag? Have eyes on aid station. Jag glömde. Vi går ta bilen, Johan. Oh, uppe på taket, uppe på taket. Nej, du skojar. Snyggt. Perfekt. Jag skulle störst. Jag kommer in här. Du kommer in här på oss. Vi måste klippa. Ut med det. Ja, jag ska sluta klanta mig. Jag klantar mig. Jag sitter. Nej, det är en till här uppe. På oss. Johan, varför? Vad fan kom han ifrån då? Jag kommer tillbaka. Historia. Men jag kommer också tillbaka. Vi gör så här. Nej. Gör inte det. Vi landar här. Ja, vi landar här. Landar inte där. Den här lastbilen är på väg ut också, men det skiter jag. Matte, köp din selfie. Köp plåta för 300. Han är kvar här. Storan. Vi är tre mot en, grabbar. Han bara låg i busken. What the fuck? Okej. Okay. Kör bort mot lådan, kvinna. Ja, det funkar bra, Johan. Tack så fan. Dejans, what the fuck, what's up? Tack för follow. Var mina grejer då? Vad fan är han? Han är halv mig. Nej, hela teamet kom. Med tre stycken. Vad fint pushar du. Look at this ghost. Vi skulle sätta den, Alex. Eller, jag tror... Där är han. Där ner. Åh, stackar. Goodbye, Darby! Den måste jag ju fan. Den var snygg. Hello, Darby! Vi skulle sätta den, Alex. Eller, jag tror... Där är han. Han har råd med båda. Där ner. Åh, stackar. Goodbye, Darby! Wow, de här grabbarna är ju där uppe nu. Den måste komma få in en, men jag kommer dö.
De är där, ser dem. Jag kommer inte kunna gå upp där. De är precis här uppe. De gör skit till mig. Vi hade stått i powerpoint. Ja, det är också. Det är väldigt klart. Hello, my baby! Revenge is a bee! Jag vill fan ha in er alltså. Nej, titt vänster om han. Gå vänster. Ah, de dödade han, okej. Men träffa då! Måste bara bli av med dem här två. Oh, det är två snipers längre bort. Ser ni dem? Ja. It's disco time! Paparazzi time. De är inte här. De är här borta, kolla, ser du där borta? Ja, men, de andra kommer. Ja. De måste ju vara här någonstans. De har rymt. Eller också att de kill just. Hello, man, är vi? Han är i huset. Ja, jag vet. Bästa huset, fan. Va? Det stora. Ja, där är vi. Han började bli bull för att snipa. Nej, ja, vad fan vill du? Det var det jag tagit. Ja, det är väl bra grejer. Tyst! Hello, vad är vi? Oh, shit. It was at this moment, we knew. He fucked up! It was at this moment he knew he fucked up. Stay home. Matti, jag är inte med dig. Han vänder om. Han är... Åh, oh, fick du? Var det du som stanna? Nej. Bra, han är ute. Nej, jag var... Såja, ja tack. Jag har inte råd med en, nej. Hur kan inte det vara träff? Jag fattar inte. 25 remaining. Nicely done. Jag ska bara hitta min egna bully. Jag ska ta en landningsscen på de här. Han är innan cirkeln så ligger han. Jättebra just nu, Chris. Ner till vänster. Åh! Hello, my enemy! Hello.
så jävla satisfying. Vad ska jag göra? Vad fan hoppar de ner för? Jag fattar inte. De gör ju någonting. Ta det loadat. Peace and bye här borta. Tror ni han har dash? Jag behöver 700 till alltså. Oh yeah! Yeah baby! Någon av er måste fan ha 600 på sig. Johan, jag provar med dig alltså. Ja, jag har dock. Jag tror inte att jag har det. Det är sämre. Nej, 200 fan! Jag vet att Matte var lispank när jag fick in han. Wow. Här har du satchel. Gå ner på lådan först, gubben. Gå Ludi, gå Ludi, gå Ludi. Jag kommer dit. Kom igen, nu har jag kvar. Jag vill typ ha 5 kills till. Nej, vad gör jag? Jag måste... Finns det en heartbeat sensor någonstans? Jag har en på mig. Okej. Okay. Ja, men då så, då har du. Bra. Fick du grejerna där borta? Ja. Vad behöver du för ammo? Jag tog fully loaded, objektivt. Okej, okay, då kör vi. Vi går upp till antennen här till början, nej. Vi har en låda lite längre fram. Bara så vi inte får folk på oss. Nu har jag pengar. Nej, inte tillräckligt. De är här framme, de är här framme, de är här framme. Jag hör en sniper. Everyone in the safe zone. Här på den kullen, typ. Relocating. Disregard that. Aj, jag märkte. Jag hörde hela gott. Där är snipern också. I'm down. Snipern är break. Jag pushar runt, okej, Johan? Jag tar på en daddy. Ja. Fins, tack för follow. Jo, men... Ingen bajs. Håll käften, Matte. Du vet att jag älskar uttalen. Mm, vet jag. Men inte något vin. Nej, jag är väl här inne. Relocating. Här har ni grejer. Eller har du grejer, Matt? Man kommer väl upp på det här taget? Vad behöver du? Vad behöver du? SMG. Jag tar AWA. Tackar. Han är där. Kommer jo. Nej, fan! Vad hoppar jag ner för? Shit. 22 kills nu träffar. Han dör själv. Han dör som han dödade mig. Jag fick 4 kills. Vänta lite. De vinner.
Han får mig. Kan du hinka några öl? Jag dricker inte med... Ann-Kristin, tack för liken. Kassem, tack för liken. Dennis också, tack för liken. Ekman, tack för liken. Jag spelar inte med fulla gubbar. Och jag spelar med supporters. Tack Johan. Tack för GG. Hinka några öl. Räcker med en öl så han avsnitar den lilla pågen. Han ska hinka och grejer. Fan, men det... Hur stora öl dricker du, Ekman? Bara undra. En centiliters. Jag borde hoppat ner. Precis efter downen borde jag bara dykt ner. Boy. Nej, men skämt att säga då, Ekman. Jag kör med supporters. Då du inte är supporters, så sorry. Jo, han har supportermärket där. Nej, det har han. Nej. Det. Nej, han är moderator. Mm-hmm. Han som min moderator borde veta att jag kör med bara folkisar. Hållplats säger han, okej. What's the one? Tack så fan, du är like a junior. Otroligt att jag flög. Ekman, du måste lära dig. Det lilla gröna märket ska man ha. Och gärna den här lilla gula märket också. Precis. Johan har ju allt han har haft. Hur långt streak har du egentligen, Johan? Ditt längsta, hos vem har du ditt längsta streak? Det är ju väl oss olika streamers. Man har olika streak. Eller fortsätter oss alla streamers? Det är på alla streamers. Ja, oh, fan vad coolt. 2,1. Madde, tack så jättemycket för liken. Och Ros, tack. 71 veckor. Jag vill fixa en 30-bomb. Kom igen nu, boys. Fan vad kul det var så här i... Slutcirkeln med snipern alltså. Enemy dropping into the AR. Oh my god! Men va? Streak stars. Streak stars. Yes. Oh my god! Shit man då! Välkommen tillbaka. Välkommen. Ja, vad menar du? Nu fan, vad menar du? Jag är en supportig. Det är ett tre och sånt. Men du måste sätta dig i kö också, Ekman. Warm-up's done. Time to kick this off. Åh, herregud. De här ölen, han kommer aldrig mer dricka öl. Eller säga till mig att han dricker öl. Hur långt var det streak, Johan? 71 veckor. Damn boy! Wow! 20 månader nästan. Nej, jo det blev det. Nästan. Nej. 9 veckor. Ja. Åh. Oh. Ja, ja. Gas is approaching your position. Det räcker med att skicka 10 starts i veckan. Ja, ja. Minimumbeloppet. Men det spelar ingen roll. Det är streak. Det är länge. Jag skickar 10 stars varje månad. Mm. Lätt. Kött. Då blir det kvart med Ekman. Bow. Kom, vi köper Lodi innan vi fortsätter på den, snälla. Då går jag väl lite offer då. Här är en plåtlåda. Ligger ute plåtlåda. Wow! De kommer! Nej, fuck! Jag tog den ute! Åh, vilken klant jag är! Den är på väg upp redan! Han gick upp här! Här uppe! Här uppe!
Det är inte körd, håll kör. Så jävla. Fick matchen dock. Osigt. Jag behöver 300, ge mig cash om du ska gå. Jag blir dubbel back out mine. Igen? Ja. Det blir alltid det, man. Ja, hej, men jag talar det. Så fyra har kajs om. Nej! De har köpt Lodi här. Movement! Jag trycker bort till de här högusserna borta. Hoppar de med UAV nu så gör jag död. Säg till mig om du ser dem. Oh, är de. Ammo då där, men svävar ammo. Ja, tack. Ja, en maskin. Eller kreisör. Ja? Maskin, kreisör. Maskin, du maskin. Jag vill död, du död till allt. Hallå kompis. Jag köper ju item vi, och jag tar ut. Jag vill försöka mig på 30 bomb. Se om det går. Om jag kommer till 22 förra, vad fan. I need recon on my position. Det här är ju gratis skills alltså. Jag ska göra maskin till det. De här. Är ni uppe i luften här? De har pappat UAV på oss. Vi har ju ett lag på park som vi kan utmana. Vi börjar med dem. Och sen har vi ett lag där och ett lag här. Men de kommer bakom oss nu i Vibank. Så ni är till vett. Jag trodde det var de som pappa UAV på oss. Köper någon av er en UAV? Matte här. Jag tog upp en Swiss här. Okej, GG. Poppa han direkt. Poppa han direkt. Du är snäll. Jag hör också att den... Jag ser. Fan är de andra på? De är nere. Oh. Nej, det snodde killen i jävla. Oh, ja. Nu är det folk här uppe på blått, okej? Okay? Han är nere. Sniper break. Jag lootar aldrig han som du dödar. Det gör det nu. Aj. Bakifrån. Ja, jag ser han. Matte, ta han. Bra. Disregard that. Ska vi fortsätta åt det hållet då? Nu är han där borta. Movement! Jag måste bara byta. Wow! Friendly UAV over. Ja, men det var han jag dödade innan. Okej, han ska bort. Yeah, boy. Han är mitt i Tivoli. Kom igen då. Han är i toalett. Han är ute. Jag kommer med Matte. I've got you! Kan vi lägga upp cash och UAV istället, Bubba? Självklart, chefen. Oh, sniper. Hello, motherby. Burger. Där uppe. Enemy marked. Burger! Han sprang in. Kör. Pop it like it's hot.
Hoppa igen och gör vi. Friendly UAV overhead. Hur är det där? Okej, okay, de är nere vid på hospital. Det kommer ett lag härifrån. Vi har ett lag där. Jag vill trycka dem här. Movement. Blåa. Nej, rakt fram. Nere vid hospital. De verkar ju ha skitroligt där borta. Okej då. Det känns lite skönt ändå att snott en kill av dig kväll. Ja, men det är ju väldigt bra. Nedvåning, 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 nedvåning. Men ner med dig, ditt jävla smuts! Ni är en kill också! Oh my god! I trappen, guys. Men... Såg jag inte. Nu gick han upp. Matt, han ska bara kolla ner i trappan. Ja, han ska springa på bakstyr. Matthew James, Motherby. Egentligen var det dåligt move av mig att vilja gå dit. För det var typ tre lag. Men vad det var. Men det var 8 kills. Jättebra. Snöjbot. Burgi. Ja, 8 kills hade jag innan jag kom in. Ni snodde mina 2 kills i det jävla. Hitta han där fortfarande, jag fucking camper! Jep. Mungi! Han lurar min tjur, han är en tjurfäktare. Olli! Haha! Vi checkar sen bro, thanks for the like. Vi har haft roliga games. Det var kul. Ekman, har du hinkat dina ölen, by the way? Oh, say, can you see? By the dawn's death angel. Oh, yeah. Är det inte Type 63 eller en DMR? Death Angel, vad fan är det? Det är 5 man på Battle Pass. Mm. 85 säger du, jag är ju färdig. Ja, det är en tack för det, för jag trodde det är DMR. Geomatic. Det måste ju vara EM2. Ultra Blueprint. På 95, Geomatic. Oh. Ja. Notice, this weapon evolves while getting kills. Den är snygg, ja. Den blir mer blå. Blå än blå. Grab some target practice while you can. We're deploying to it. Oh my god! W-O-H-P-P-A, W-H-O-P-P-A. Lola, där är vi! 13 sekunder. Meet your maker. Well, yeah. Alright, I make my maker, so. I need to meet your maker. What the? The fire pillar spell. Opa! Opa, mate! Vopa! Nej, vopa, hopa! Aha! Det blev fel. Vopa! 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 Hello, my enemy! Det blir det ibland. Det är bara kvitt, det är det.
Ska vi till slut stå och googla med den? Det finns garanterat 20 000 där inne. Ingen supply eller scav då. Nu bara loota. Det räcker vi... Jag springade där för att vi ska... Det är bara att springa runt där alltså. Så mycket pengar är det då? Vi kommer fullt på både ammo och allt nu kommer det. Det är bra. Om det är någon annan som kommer in. Ken! I want to talk to you about our Lord and Savior Jesus. Oh. Don't trust him, it's a trap. He will make some sexy things to you. Oh, happy day! Hey, oh, happy day! oh, happy days. When Jesus calls. And wash my sins. Enemy UAV on red. Bill, sir. Enemy UAV on red. And a break. Ja, jag har bort i affären, ska köpa loading, kom in nu. Ja, vad heter det? Jag köper loading. Köp UAV. Vi har redan en bomba, ska jag. UAV to the beach. No fucking way, dude. Nej, kör inte bike. Nej, jag måste backa det bättre. Är det bra där? Ja, det är bra. Det är dom. Tack för skuld. Vad var det då? Mot Macken Spangol. Mot mig alltså? Ja. Och ensam, vad så? 40 meter vänster, ja. Han är här inne nu. Moving here. Två stycken. Break. Down. Ute. Ja, det kom två till. Var är den andra? Nej, han är break, han är break, Johan! Jag är där. No way! Det är bara en break, han bara. Tactical gear. Enemies in the area. Disregard that. Enemies in the area. Han är kvar alltså. Ah, så lägger du den här och pilar den här. Vad är trä i jävlar va? Han var lite smartare än vad jag hade pengar på mig.
Det spelar ingen roll. Jag är död. Jag kommer tillbaka. Eller kom på mig. Nej, nej. Gör inte det här. Det är där. Okej, Johan. Konstruktivt, va? Vad säger vi? Vad gör vi? Ballo? Dammelo? Kör på. Vi stod väl alldeles fullan, tack. Vad är det? Vapa-vapa. Vapa-vapa. Åh, de har köpt ut höger om dig. Labringa, kompis! Oh! Den bra vapen. Den bra vapen. Oh, bingo. Oh. Den tar dig tillbaka till super. Let's go! Ouch. It was at this moment I knew. Yeah, I fucked up. Hell to the year, bro. Yeah, boy. Jabote. Bacon passar till, du får inte säga ägg. Pasta. Allt. Wow, kolla han. I'll drive. Jag ska köpa in blad då. Jag ska försöka landa på mina grejer. Hanta då, så yippie-kajaj. Då blir det kul för dig. Nej. Wow, ingen som är rör. Jag har en plåt klara på mig. Big boss, big, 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 big. Den vill vi till. Här är plåt klara, grabbar. Jag ska gå och ghosta. Vill du ha en sniper, säger du, Johan? Ja, jättegärna. Vill landa i den här? Ja, men så gör det. Han är fucking one-shot. Den ligger. Vi ska vara en till här. Andra sidan, Matte. Nära, kom han! Jag har inte ens plejt dig. Jävligt. Undrar om han sprang över. Kom tillbaka med dig. Nej. WHOPPA WHOPPA jävla gnällspik rullar runt på golvet och skrattar. Det var de som klippte oss tidigare. Requesting recon. Där är deras kompis. Det är han här bak.
Nej! Jag såg inte dig, din smuts! Ja, du kommer tillbaka ändå. Fan vad snygg den bullen är, jag tror man. Kommer jag tillbaks? No way! Snabbt tänkande nu, Chrysler. Det är ingen uppe i ton. Då gör vi så här. Sniper, sniper. Sniper, sniper. Wolf, aj, nej! Självklart ska jag tippa dem allihopa. Wolf, de är större. En mikrovap. Love you! Men fan vad drygt runda. Men jag vill ha den. Ah, ja, på mig. Oh, hello, Larry! Någon dog här precis. Så, den här får jag. Jag dör inte. Jag vill inte dö. Hur ser det ut på tornet, grabbar? Hjälp mig kolla! Kom en jävel på höj bakom mig, alltså! Jag får inte. Hello, man är vi! Oh, fuck! Det var rätt äckligt när han sa så ut. Säger du? Det var ett av de roligaste jag har gjort. Hello, mother. Hello, mother. Det är igång. Jag är skitsamma. Det är riktigt skoja klok dem. Såg ni den? Oh my god, nu! Vapa, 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 vapa. Vi har en caliente calzonata. Vapa, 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 vapa. Skojar du? Det var något av det. Ingen bot vågar trycka, ser du? Här är vad vi är, vi trycker honom. Såg du inte vad jag gjorde precis igår? Nej, jag har varit där inte. De missar. Jag lyckades ta lastbilen köra över en kille. Tre stycken på mig, okej? Okay? Jag tar mig undan. De är 1% i hoppet och hissar upp. Vad snipar alltså, de? Det är någon som sitter och snipar på mig. Mer då. Wow, den wallbangar den! Yep. Damn boy! Okej, okay, nu sitter vi här. Välkommen tillbaka, boys. Jag länge där, vad ska vi hända då? Jag vet inte var ni ska landa, grabbar, om jag ska välja. Så, don't ask. Vänta lite, låt mig kolla. Någon tog en scav där precis. Det finns scav där. Ska vi träffas där? Ja. Jag dyker. Jag dyker och inte gör det sämre skit. Efter den här matchen så tänker jag på min tjej. Goodbye, my baby! Oh! Oh, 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 oh! Oh, vapnet!
fan skjuter på? Det är folk här precis av... Precision. Kom bort, boys. Jag ser folk skjuta. Vad är detta? På dig! Hur fan fick han dig? Men, åh, du skojar med mig. Jesus, aff. Ja, det är lux. Jag hade inte gått ner där. Nå. Skit i det. Om jag tar den så får du pengar, Christer. Kanske vi kan köpa in det. Kör. Jag klarar upp, så dör du. Han löser biffen. Jag går dock inte för nära. Backa ner mot airport. Fan, jag som hade precis fått grejer. Bak mot polisstation, kan du det? Det är andra gången där norrmannen klippte mig sus. Han var riktigt sus den jäveln. Nej! De sitter på taket, Matte, mitt emot polisstation. Nej, men du skojar. Oj, du kan få in mig. Det är inte bästa runda, men ja. Det är bra, lite runda. Ägg i tunneln. Skojar ni, Johan? Tar vi en PlayStation? De är här precis bredvid, grabbar. Var försiktiga. De är uppe på det taket. Nej, eller det. De är vid blått. Jag har tagit en bajen där, gubben. Men ja, du väljer vad du gör själv. Jag ska köpa in till dig. Då vet jag att din kompis... Jag vet du shoppar till mig, men det kan göra den implikation till dig. Du är osynlig. Okej. Där uppe är du. Fuck, kom här ner. Mark the target. Okej, någon smaj. We're in the top. Watch for enemy. Nej, men du fucking skojar. Jag spelar mig själv. Jävla tullskott han fick in den. Han skoppade mig 2,5 år och fått in den. Men sen så var han in den. Det är jättemycket folk. Det är jättemycket folk där, grabbar. Det är typ tredje världskriget. Igen. Det gör så här. Vi tar oss dit. Mot blå, okej? Okay? Gå mot blå istället. Att jag har pengar. Vi kan, om vi lägger ihop så har vi råd med... Med mig. Kör bort mot blå sen. Ni har ingen chans att ta grapple om ni inte skyndar er. Ni måste snabba er. Annars, jag kör här. Kör ner i tunnel. Nej, kör inte ner i tunnel. Lyssna inte på mig. Kör upp här på blått. För ni kan inte köra längre bort. Det går inte. Wow! Det ligger en downad jävel här. Noll han dog. Det är två lag här. Det är två lag här, okej? Okay? Det är ett. Där borta har vi ett. Och där borta har vi ett. Jag behöver ett vapen, en plåta, någonting grabbar.
Ingen av oss har ett vapen till mig. Tänk. Matt, flytta på det. Lägg det bak, lägg det bak, lägg det bak, lägg det bak. Jag har downat en av dem. Det är en precis framför oss downat. Det är en irriterande jävel lite längre bort. Downar igen. Nej, han är på mig. Var fan kom du ifrån? Ah, snyggt av han. Fan vad snyggt av han. Vad fan han på? Jävligt snyggt av han. Det är fan, han har. Vi kommer inte in igen va? Nej. Då kör vi bara ner och nu är jag hypad. Jag vill hoppa på ett mindre svettigt ställe och så trycka ut allihopa som är lite svettiga. Satsa på en 30 bomb. Kom in nu. Vi klarar det. Mm. Jag kan vara glasslänge. Gör du så. Du drar igång min speed. Johan, du måste ha minst 10 kills ställe. Vad skrattar ni åt? På allvar, Johan. Kom igen, what the fuck? Really? Minst 10 kills. Det här klarar du. Mitt rekord är 9. Ja, det är därför jag vill ha det. Ska ha 10. Jag slår inte det då. Nio. Ja, men det är ju nice. Det är ett bra mål att slå nu ju. Det här klarar du. Kom igen. Jag vill den 30-bomben. Jag vill göra kaos i hela Verdansk alltså. Hallå? Destiny, spelar du det? Nej. Det ser roligt ut. Men vad fan jag ramlar? Vi hoppar till mig här. Där kan vi. Vi kör på. Där ska vi gå. Christian Sjöstedt. Let's go. Ja, vi är sett att följa där. Jag har fattat vad det var. Wow. Det var dåligt. Du borde skämmas. Ja, det gör du. Alltså, jättemycket. Mattias Ek. Känner ni någon? Vi har ett lag till nu, kom och se dem. De är här precis bredvid oss, de landar här.
Vad betyder det mycket på mig? Droppa cash. Plocka det ut här. De har redan köpt loady, kom igen. Ah, ja, vi tar med den, vi går upp på Nakatomi. Mm. Okay. Det är ju lite flätt där. Vi fick till den. De klippte han. Oh shit, du gick mig. Fan då, han gick kvar där nere, han fick på huvudet. Jag ska bara ta Lodi, Johan ska fixa vinnare. Ja, det är lugnt. Robin Robs the brand, what's up bro? Tack till like, tack till like. Här, Matte. Jaha. Matte, det är bara att offra dig. De är här nere. Ja. 28 meter, rakt under mig. 15 meter. Ja. Vänta lite. 9,7, han kanske kommer upp här. Relocating. Nu försvann han. Relocating, disregard that. 18 meter, det är två stycken här. De kommer in här. Kör. Gå ner, kör pinnan. Ja. Oh, kom on. Tack. Tack mina vänner. Men precis under mig. Jag har en glas krossas. Nu söker vi Bayern. Vi har folk på oss, Matte. Skit i bajen. Tre stycken. De är under helikopterplattan. Rakt under mig nu. De är under till. Rakt under. Under dig, Matte. Rakt under mig nu. Nej, han är uppe hos mig. Uppe hos mig. Crack. Bra. That's it. Spränger han efter mig? Nej, alltså, jag hoppar ner här till glas och tar en sippel. Ja. Ja, de är där nere, alla tre. De är rakt här nere. En ute. Fan Johan, jag är inte med dig. Det är knappt att jag är här. Jag kommer upp. Du behöver plåta. Fan, jag är död, jag kommer tillbaks. Yes. Strike inbound. And it's here. Back.
Nej! Jag mejlar. Jävla tur har du. Han har legat där smutsigt och gömt sig. Åh, vad roligt det var. Skitigt. Jag blev mejlad av Gulag som kom efter mig. Alltså det är sjukt. Johan, du har något med en till. Vi gör så här. Vi måste titta upp oss innan vi kan hantera detta. Vad jag ska göra är... Börja med rebound. Bounty blev dem, det här är perfekt. Det här är jättebra. Nej, vad fan är det? En är crackad. Var det de där uppe som bedownade eller? Ja. Ja. Gå backa, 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 backa på gatan, backa på gatan. Backa, backa mot mig. Jag bara råkar vara. In. Men du fucking skojar! Med Mattes jävla vapen! Vad tror du det för? Han hade det, inte jag! Oh, det är mitt vapen. Oj. Det är farligt. Kan du sluta lämna dina vapen här och där, alltså? Vad fan ska jag göra? Han mejlar mig, den jävla pokot. Ja, det var bra att han inte fiskade. Det hade varit en händelse. Och det här gjorde du. Men han mejlade dig. Melia heter det. Ja, han fistade mig bakifrån. Det gjorde ont. Oj. Mattes, kör du Warzone eller kör du vuxenspel? Vad fan är detta? Fistade mig bakifrån. Ja. I bubblan är det som händer alltså. Jag skickade ett videoklipp till dig på Instagram. Ja. Du kommer dö av garv. My guy bakes him and not the pizza. Vad gör han? Han rullar. What are you doing? I'm rolling up. How high are you? Hi, I'm good. How are you? Aj, vilken kung alltså. I'm good, how are you? High as a kite, man. Ja. Så väck. How high are you? Hi, I'm good, how are you? Vilken kung alltså. Vad heter det? Vanligt. Kom igen nu grabbar, jag vill ha win 480 idag. Ja. Jag måste lägga lite mer press på mig själv. Men Diamond är vi! Jag kan inte träffa med sniper, jag ska träffa med SMG. Tack Christ. Det laggade för er också. Mikael, jag känner mig. Du lirar på PC. Ett. Johan, du vet att jag är väldigt hämtfull. Hämtfull. Thanks för två bomben innan, det var det bästa jag gjort på typ 3 månader. Det enda som kunde ha gjort en absolut bättre, det var vad sa du? Ja. Men, vad fan.
You win some, you lose some. Det är ganska ensamt ut. Vi har ett lag som går ner på park, ser det ut som. Rally, tjena gubben. Det blev dem. Perfekt. Kom in. De är här på restaurang. Lol. Nej, de drar bort support. Eller har vi rummet? Nej. Vi lutar ju på vägen dit. Kom in nu. De har helikopter. De drar till skiten. Var är de nu? Jag ser ett helikopter i luften. Ja, de landar där borta. Ja, de har landat. De är på vägen. Oh shit, det ligger en kluster på vägen. Ah, ja, skitsamma. Jag tar dem. Det kommer bli för sent, Matte. Ja, nu kvittar. Vi kan inte lämna den. Kan. Vi var fullt. Ja, vi kan. Ja, vad har vi avgörande? Nu måste jag bloody. Martin, ska du spela eller? Ska du ta med oss Maloa? Det är kul. Jag blir helt svettig. Nej. Vi är härliga lobbys. Maloa, kom, det blir kul. Jag har breakat den. Han är i det skyddet där. Han har stängt dörren. En bakom där. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Hey, downer. Var? Inne i. Allied cluster strike inbound. Den klassen är perfekt, då kan de inte gå ut. Det är superbra, Matte. Tycker du? Och helikoptern förstörs också. Men vad fan, han är ute! Wow! Nej! Han är one-shot här inne! Men vänta! Du... Han står utanför, jag fattar inte. De restar inne i armrummet. Vänster, Matte, vänster! En till, det är en till i rummet! Bounty, spela Bounty, titta där! Ja! Han behöver hjälp, Johan, han behöver hjälp! Dörrjävel! Dra in din thermite, dra in din thermite! Där, ja, där, bakom baren, bakom baren! Men, åh, Johan! Nej, nej, gå till nära! Oh, så! Du, det där var på den där du tog! Wow! Snyggt, Johan. Jag sprang hit i tron om att alla var inne. What the fuck? Du har låda uppe på taket. Bara vänster, vänster. Där. Var det någon som joinade bara? Nu är Maloa. Tjena, bara, bara. Eller själv då, står du till. Hallå, Maloa. Ja. Ja. Vi ger ett försök. Maloa, jag spelar åttor om det behövs när jag spelar med dig. Det vet du. Ensam och dator. Bara stänga av lite program. Ja, men mina kompisar nu då, Martin. Jag tror det. Hur ska du... Ja. Fan, vad ego det är, Johan. Du bara spelar själv, alltså. Vad är det fan?
Alltså shit alltså. Till att nu hänger till en i alla fall. Till att spela utan och streama. Då måste man ställa på. Fan, det låter som du är en liten hacker. Har du inget också? Ja, med mina PlayStation 5-kontroller. Hacking. Han kör en på ett och Kronos. Ja, det hade ju hjälpt oss. Vi landar på det här klippet, massa grejer. Vänta. Nej, det är lugnt. Vi har lastbil här. Nu måste jag ha lugnt, fan. Johan, kom. Matte, köper vi en låda till exempel? Det är lugnt. Det går snabbt nu. Alltså, jag fattar inte han kunde stå ute. Vilka kvarsjönes han har, alltså. Vilken kille. Vi lägger plaster på, han står ute i plast. Och klara terrängen. Nej, så. Nej, jag springer på den. Så tar jag in. Ja, jag kom. Med lastbil. Snälla. Köper du in hans, köper jag en blått av den. Det är ju en jävel här borta. Såg inte hur många lådor det var. Jag lade ut en blått av den, Johan. Jag lämnade två plats där. Två lådor. Vill du ha något speciellt vapen? Det ligger en swiss. Nej. Jag kan inte skjuta med mekanikern. Jag får skit på. Grau eller kilo? Det ligger en kilo där också. Finny boys. Kilo. Det var någon här borta på blått. På blått? Oj, där uppe. Jajamän. Hello, my baby! Han är break. Åh, oh, snyggt, Johan. Vilken fragstiller, alltså. Vilken fragstiller, alltså. Det var mitt fel att jag inte fick headshotet. Hade jag headshotat så hade du inte luktat på honom. Vad säger du om det? Hello, my darby. Det var jag som stod här. Ja, det var jag som skulle fragstilla då. Enemy UAV over here. Ja. Men det slutar vara så här jävla hostile. Man, what the fuck, dude? He's loose, you lose. Oh, I'm out of Wapa. Wapa. Jag kör min bil nu, grabbar. Cirkus. Eller, nej, Tivoli. Gröna. Lisebe. Var är han? Cirkus, gröna, Tivoli. Hallå, kör han. Jag hör fram till det här bounty där framme, har vi tänkt. Ja, jag har en massa liv här framme. Way, vad roligt. Yeah, boy. Men det är ju ingen i guld.
Hur blir det då? Det är ingen som kommer, ingen. Kommer komma jättemånga tillbaka. Jag bara har koll på 78 just nu. 7-8. 7-8. De är ju precis här nere. De är i det lilla huset här fram. Där inne. Mark the target. Två stycken har jag sett. På övervåning. På mig. Nej! Det är folk som har inte downloadat. Jag är rätt sjukt åt den. Hej. Tacka min bullfrug istället, va? Tacka han, va? Var det loading? Nej, det var smoke grenade. Hej då. Fan, det är ingen baj här. En massa baj, Johan. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Hostiling. Två stycken. På tak. Vad fan håller du på med? Det är en till. 9 meter. 12 meter. Va? Det här är uppe i luften. Nej, jag tror att han är... Han är här. Han ligger där inne. På disken. Han är död. Han är död. Så ja. Han är uppe i taket, såg du det? Nej. Nej. Matte. Här har du. Okay. Eller vänta. Ge mig. Stopp. Tack, kör. Jag håller rätta taket. Jag går och klipper det här banket. Så vi har något att göra sen eftersom Johan kommer bort. Vad fan? Ja, vad är det? Bara säger du. Ja. Du har ju en baj här, hallå. Vad ska du? Oh. Wow. Ta fort. Johan har ju pingat den 14 gånger till. Hello, my enemy. Bäst var den med bilen innan. Fy fan, jag garvar igen. Han är uttråkad. Ja, 2 kills. Det är nog bra gjort. GG. Snick, Matte. Jag har drop frames här alltså. Kommer ner på dina grejer, gubben. Jag är här. Det är ett smuts här! Okej, inga fler smuts. Vad fan skrämde du mig? Jag trodde det var du. Sen insåg jag att... Det är skinnet, inte ditt. Johan, här har du. Okej, Mike, jag blir ready för vad jag gör. Här då! Var är den? Den är open. Nej, det är ingen pil upp. Han är i garaget. Jajamän. Jaja, vi tar väl oss in och bara chilla här borta. Vad säger vi? Ja.
ska man säga, bollen är full som man säger det. Ja, pass ut. Alltså, så är det. Nej, det är en B28 Gamesport. Så tittar jag inte på. B28 Game. Är det så gay? Jag är filmstjärn och det är lux. Just det, det där kommer jag ihåg när vi spelade. Det blev lite... Jag vill ha en hundring, Matte. Kan ni ge mig en hundring? Så köper jag en UIGD. 500, hallå. Snålis. En bara. Tack. Tack. Jag är uppe. UAV entering the AO. Kolla. Bounty contract identified. Kom igen längre fram här. Här borta. Jag går in i stora huset. Klippar han upp från. Vi har tre stycken där. Movement. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Ja, sjukt. Vilken tur att du sa åt mig, Martin, att man inte hörde dem. Det brukar väl någon göra till slut. Löper han eller vad fan? Ja, det gör han. Han löper. Vad är det? UAV overhead. På bergen har vi folk. Vid bilen ska han vara. Nej, den är min. De har precis köpt in på Bayern. Okej, grabbar. Vi går och köper varsin. Ja, men det har vi alla. Vi går och köper varsin selfie. Vilken Bayern? Den. Ja, Bayern här. Här. Ja, men vilken köpte du med? Den. I need recon on my position. Lägger du bort här? Jag köper en precision då. Köp vad du vill. Jag ska gå och klippa en bot. Det är jättemycket folk på väg in. Kom in och uppe topp. Ett lag på väg in där vi kommer ifrån. Två lag uppe på berget. Det är mycket bibel här, mycket till bibel. Någon stängde dörren. Vem var som stängde dörren? Det är folk utanför, det är folk utanför. Friendly UAV over. Vänta, chill. Matte, du och jag, rakt ut till höger. 1, 2, 3, kör! Nähä. Någon stängde dörren, jävlar. Där är jättemycket folk. Han är där uppe. Movement. Fan, vi måste gå till hans position, grabbar. Det är jättemycket folk här nere. Hur fan kan jag inte se han? Där är det smuts. Han är där. Jag tror han hoppar. Fick du in stannet? Han står där. Två gånger har fått den. Han har fått en bakförlösning. Någon landar här uppe. Ta med plåta va. Jag har plåta att lära här. Nej. Var det för? Wow. Det kommer en till. Från där vi gick upp. Det är en till.
Han är break. Han är down. Han är ute. Wow. Jag tog mina grejer. Någon landar här uppe. Nej, han är kvar här. Han är där, där är en annan. Han är down. Var är du för? Jag är där. Jag tror de är två där, Johan. Ja, där är den där. Han är down. Bra. Han är en kvar, en kvar. En kvar. Nej! Wow! Jag selfar, jag selfar, jag selfar. Men fan la den på oss? Johan, jag tror han är där bak. Ja, jag ser han, jag ser han. Det är en till sniper vid dörren, sniper vid dörren. Han hoppar. Här nere, här nere. I tåget, i tåget. Åh jävlar, jag laggar på mig nu. Tåget eller bussen? Tåget, nej. Äcklig jävla tur han har då. Fan vad rolig du. Johan Dallas. Tack till tack. Du kommer inte hålla länge. Den här killen. Vad händer med dig? Det säger du. Helt på hållet. Bo, bo. Jag är skit ändå. Jag bjuder in. Gör det. 2 sekunder bara. Ja, ge oss 2 sekunder också. Då ska jag på muggen. Du utmanar så öppet, din dumme jävel. Bör av verkligen upp. Jävla klart. Vad fan höll han på mig? Det var irriterande att se. Ställ dig bakom ett träd eller något. Och han kollar till de här kulla här uppe ju. Det är en som kommer möta på de här två nu. Finländarna, han är på hugget. Tacky packy. De här två lagen slår ut varandra. Detta laget kommer ta hem allt. Sådär, jag är redo. Johan skulle bara iväg och blåsa flöjten i toan. Jag var på väg att carrya ett lag på Rebirth Island. Nej, jag dog i slutet. Tolkis hade jag. De andra bara i början, du vet. Vi hoppas konstigt och så håller de på att gnälla på varandra. Jag sa ingenting. De bara, du ska välja så bla bla bla. Sen plötsligt började jag döda en massa, så blev det helt tyst. Tolkien. Tolkien tror jag, alla de andra hade ett. Nåp. Han är ju där höger, hallå, vad gör du? Down, bra. Det är en kvar, det är ett annat lag. Nej, två. Två kvar.
De här grabbarna skulle ha haft det. Hur fan kan du fejla detta? Jag fattar inte. Det är en mer vänster om man. Där är den. Wow. Bing fluffy unicorn. Do I join up on you one though? Det är så, va? Han sa jag skulle skapa ett part. Då vill jag ett part. Eller? Tja, jo! Your weekly stencil. It's Friday then! Jag är nöjd med mina weekly, alltså. Vi ser. Jag köpte nya godisar. Gött. Det är röda Ferrari-bilar. Var du tvungen att nämna godis? Mm, mm. Vad sugen jag blev. Det finns här Ferrari-bilar. Jag vill ha Kina på fan. Som de saltar. Saltade hallon. Salt hallon. Så jävla goda. Bo, jag har 29,7. Damn boy! I headshot rate på kvot. Tre, sorry. Yeah boy. Damn! Nästan var tredje skott. Bara jag eller är det svettigt? Nej, vädret. Oh Dallas, tack för lighten. Hur länge ska du lira, Martin? Nej, vi ser hur länge jag orkar. När vi tänkte gå lägga mig och kolla på film, jag bara, det kommer inte funka heller. Jag kommer bara somna en gång. Bättre spelare håller man sig vaken lite då. Men jag är alltid likadant. Martin, du ska flyga. Ska du flyga med då? Vad roligt. Jag är alltid likadant när jag spelar. Jag är skittrött när jag sitter vid datan. Går jag till sängen sitter jag uppe till 4 på morgonen. Och så. Martin, vart ska du åka? Jag ska väl ner till Pajen? På onsdag åker jag till Kosovo. Mm-hmm. Till Kosovo? Musikvideo eller? Mm. Fan, vad roligt. Vad sa du, Kosovo? Ja, där är fred nu, så att det är lugnt. Ja, ja. Hela Balkan, Albanien, det är lugnt där nere nu. Krigsmässigt dock. Vad är det för MS på lobbyn? Söker. Inte över 100 igår. Då blir det ljudet. Vi är sjua. Mm. Mm. Ja, fem, va? Ja, de här tre måste vi få då. Nio av dem. Är det någon som tittar på min stream då, så? Kaffe min. Aha. Eller, eller Mattes. Aha. Eller Mattes. Eller Mattes. Det var bara alldeles. Jag gick in och likade bara. Är det bara jävligt? Que? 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 Que pasó? Que pasa? All right. Nu vi ska leka. Vi ska göra oss bäll. Oops.
Wow, Andreas, du har ju vaknat på fel sida av sängen nu. Tack för liken. Holy shit. Wow. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Okay. What are you doing? Tell you that. Tell you what. Tell you what. Fan, prova hitfire här. Ge mig ett offer upp med hitfire. Jävlar vad ofta det blir. Hitfire med spänk. Nej, det har du inte gjort. Det har du inte, Andreas. It's not over. Men kolla han, vi är helt seriösa. Big fluffy unicorns dancing on rainbow. Hans ska vi hämta. Dancing on rainbow. Vad ska vi hoppa? Ja. Typ blanda här och sen här. Nej, det är för nära. Det är för nära. Men kanske här och här. Kom nu. Det blir perfekt alltså. Till den andra affären. Okej, de är på den andra affären. Vi hinner köpa här. Ja, ja. Jag vill vinga. Drop money. Droppa vinga. Vad köpte du, Johan? Tack. Fan, behöver 500 till UV. Köpte du... Jag hör låda här inne. Wow, shit! Han är down. Få down. En ute. Fan, han är så lågt då. Han måste lagas ut den jävla. Garanterat. Jag går ta Johan. Men det, vi kör ju kvart, sitt trios. Vad händer med den fjärde då? Ah, jag köpte fan plåtar alltså, vi har inga plåtar. Det ligger 5 plåtar på bajs. Vänta, jag kommer inte dig. Nej. Men de måste ha ett annat lag. De är längre bort. De har köpt load här precis efter restaurang, kom. De är här, snipa. Jag hör dem ju. Hoppa ner hos mig. Här, det är två här utanför. Två utanför. Två på restaurang. De är på topp. En är inne. Här är down. En kvar. Två till. Oh, Marco, vad är det? Fattar. Här har du.
Vad blev du beskjuten från, Matte? Wow, Macaroni. Mot Balen. Väl! Yes. Disregard that. Ja, vi får ju trycka. Ingenting på hårt. Jag såg. Va? Okay. Jag springer mot masten. Ja. Ja, han är i masten. Han är bakom masten nu, Fan, jag missar mitt skott. Han är bakom masten. Fick du träff? Nej, han är längre bak. Han är på en sida. Nej, hur? Nej, hur? Han är bakom masten. Okej, okay, yes, det är bestämt. Bra. Fick du träff? Nej, han hade något roligt på sig. Nej, han är längre bak. Kan jag få en sida? Sniper! Sniper! Nu har jag noll plates. Ska vi köpa en vi? Passa på med det här, vad fan. Ska vi inte fylla på så vi alla har 4-5? Det blir längre i game om vi har pengar på oss. Mm. Ah, ja, men då går vi lootar i... Bong. Ja. Nu går vi till ben. Vi kan ju... Först nu kan jag ta mina 5-5. Copy cash, bro. Kriga där borta. Vi har liv här framme, ja. Det är långt sagt. Matur, stå mitt i vägen. Kom in. En ping. Ja, men det borta vi affären typ. Motherfuckers. Double down. Double kill. First ball for the win, mother be. All right, all right. Hands out. Vänta. Ingenting på hållet. Nej. Tankar. Vad? Köper du in en gång? Håll fram där, Kajsa. Eller Gerard. Det är din kropp som är där. Det är inget annat. Ja. Okej, han är här. Fick du träff? Nej. Han sprang vänster. Du, han beamar på den jäveln. Bill. Handkontroller. Det måste det vara till aim assist. Stay on right. Ja. Vi har råd att köpa in er. Ja, jag köper in båda. De har köpt in här borta. På nästa bike. Är det där borta? Var försiktig jag. Det ligger en massa ammo och grejer här hos oss, grabbar. Det ligger en massa grejer på min. Jag har ammo-låda på mig om ni behöver säga till. Det ligger hur mycket ammo som helst. Det är nog bättre att vi väntar in de andra, Johan. Droppa cash. Ta han. Nu har jag inte fotstil längre. Nej, det är för mycket. Två lådor. Ja, jag ska ha, måste ha min restock. What the fuck? Hur kan du ha 8 kills och du gjort 50 damage med en mega? Jag är kung, man. 8 kills på 1 och 5.
Vad vill du? Frank-stil. Du är kung alltså, lägg av. Frank-stil var 1-5 i helhuset. Jo, självklart. Hallå, man. Frank-stil är för att win. Alltså, hallå, är det? Vem är det som använder den sniper? Jag tror Murren är han som har lådan. Jättenära till höger om dig, Crazer. Precis framför mig. Enemy launched an advanced UAV. Well done. Move it. Det är en anka. Han är down. Men, alltså får du... Fan, Hugo. Alltså han var ju one shot, vad fan. Jag tog frågan, jag har så många kills. Ja, men vi kan ju likaväl fortsätta med det och så får du rekord. Ja. Min son kommer att dra, jag har ett minst! Där har du. Vad skjuter du på, Matte? Moren. Moren, aha. Jag tog bara för mig. Här, Matte. Ja, bra, bra. Pinga honom, Alva. Jag ska sprite till. Och han landade in den, ja. Är det honom? Fram eller bak? En i lilla skjulet. Ja, jag ser han. Han är down, på lilla skjulet. Ute. Det är fler. Jag fick träff på halvbiten. Åh, har du flagstil? Oh my god, dude! Jag var ju tvungen att jävla smär dig. Jag vill sno dina grejer, vad fan vill du alltså? Åh, herregud. Fan, gratis XP alltså. Fan, vi måste fixa pengar nu så att vi... Jag har ju en massa här. Ja, droppa lite. Sälla 4-5. Vi lär få ihop till 3, den fjärde behövs. Oh, det är en här uppe. Sniper! Snyggt! Det är upp 300 meter, what? Med aren! Vilken aimbotter alltså! Ja. Skitlyckte bara, ja. Ja. Om man vet att aimbot fungerar så fungerar det inte så. Ja, märkligt. Den är fel inställd alltså. Åh, oh, en till. Kolla. Break. Nej! Jag breakar smutset! Åh! Oh! Åh, 2 till! Det är drop. It's raining, man! Halleluja! Jag tror de är här borta. De går ner på storage. Det kommer ett jävla liv här borta strax. Ja, oh, du, det är ett jävla liv här. De har poppat. En i luften fortfarande. Load, det är grej. Nej, load alltså. Han fick nästan load in i huvudet, den här killen. Han där uppe. De krigar. Fick du han på taket, din jävel? Ja. King är det. Det var ju min kill. Precis utanför nu, framsidan av badhuset. Fear, bud.
Skjutballå. Åh, nej. Aldrig i livet att han sätter den. Aldrig i livet. Jag är dansk, jag är dansk. Vi måste få upp Johan. Nej, grabbar. De kommer nu här. Där jag dog. Där, där, på mig, på mig, på mig, på mig. Två snipers. Nej! Fuck! Matte! Han är där! Han är där! Han är där! Nej! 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 Men vilken jävla tur han har! Han kör utan suppressor på en kanitata. Det är skitsnack. Den killen stämmer inte. Det är bull. Den är bull. Alltså bull då? De är här borta vid Bayern. Ja, snyggt. En är nere. Det är en till här, det är en till här, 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 här. Nej! Det är just nu på gräsmattan där kullen. Lever du ut? Han är ute. En till Matte. Vi behöver kanske få tillbaka. Det är skiten, det är skiten. Han är down, han är down. Smallar vi. Vi behöver kanske grabbar. Men vad fan? Är det du Malo? Aha, okej. Okay. Det räcker alltså fan, hur mycket folk ska det komma hit? Det är folk här borta fortfarande. På mig, på mig. På mig, på mig. Men vad fan? Det är en fuskare. Han satte både mig och Matte i samma. På mig, på mig, Malå. På mig. Bakom mig. Det låter som fan. Vi måste få ut de andra. Ja, jag ska bara loopa de här på. Vilken kill till. Vi kommer inte på råd. Oh, det var det. Oh my god. Är ni uppe eller nere? Nere. Nej, men du fucking skojar! På mig, på mig, Malå. Hur visste han att jag var där? Okej, okay, han var duktig. Han var duktig. Två springer efter dig. Springer efter mig också? De jagar dig mot bensinmark. Nej, får bara chansa här. Oh, den är farlig. Det är riktigt farlig. Ja, men det var, jag såg folk landa och se kungen där. Om du kollar nu Malå, så har du 1500 mer i den. Bara för att. Ska du verkligen ta? Oh, akta höger! Akta höger! Oh! Han har ju det skyldet. I röven på det. Jag har ingen restock. Ja, jag tror han är skyldet. Ja. Jag tror, alltså det där ser ut som en bot. Kolla här, kolla här, kolla här bredvid dig! Kolla, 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 kolla! Target, right here! Kom igen, gå och lek! Han var inte kungen och nu krigar de. Ja men det är bara två, det är en mot en! Ni är tre solos här alltså. Han är solo! Wow! Kom igen! Du har detta! Håll dem! Vi går åt i skills nu fan! Jag älskar äggarna, för det är
just det, jag var död. Det är därför jag inte har listat. Jag vände mig om innan att jag kanske stum. Jag bara, vad fan är det ingenting? Du, när du ska över till Heartbeat från stan. Det är något av det svåraste jag har gjort i detta spelet. Jag tog fram Heartbeaten hela tiden, så förkastade han stan. Dog skitmånga gånger på grund av det. Så jävla drygt alltså. Köra bil. Here we go! Åh, höger om dig, var försiktig. Jag landar på dig. Du har buyback. Du har buyback, det är lugnt, det är lugnt. Du har buyback. Det här ser dystert ut, då. Jag får skjuten i luften, du skojar, man. Men då har jag på att landa här bort. Vi får ju, du och jag får ju lösa det, alltså. Jag skjuter bara på mig. Ja, de sköt mig upp i luften. Jag var fan längst upp. Hallå, madarmi! Jag har sett mig här. Vänta på nästa cirkel. Tycker jag hör. Hör en till. Ah, jag smuler. Smulor! Ver, ver! Smulor på musmattan. Ah, shit. Ja, den. Ooh, ett vapen! Fast jag fick det på något. Jag har smulor. Let's go! Jag behöver bara tre. Shit, vi måste över. Vi håller så här. Rötta höger, Maloa. Rötta med mig, kom. Så vi får våra låda ifrån de andra. Den kommer hamna mitt där borta någonstans, typ. Om jag kalkylerar rätt. Eller här nere. Där, ja, jag visste. Jag visste. Ska du ghosta eller du skiter i? Nej, inte helvete. Okej, då skiter vi det. Jag tar fram min stone nu då. Full loaded, ja. De är här från... Vänta. Vi kan inte skjuta. Skotten gick ju över loadouten. Det är ingen fara. De är här. Kom. Kom, vi använder shotgun. Kom. De är här. De är här. De är här. Du får göra sniper. Här är vapen. Okej, jag har kittat. Var fick du med han? Jag ligger safe bakom muren. Nej! Du blir så där som yippee-ki-yay, MF. Hur visste han jag var där? Det här vill jag se över. Hade han gör i VIP också. Ja, en till då. Kom igen på han då. Han hade inte sin UAV uppe. Hur fan visste han att jag var där? Det är skitsnack ju. Ah, ja. GG boys. Du lämnade. Åh, smoke. Sorry. Too much. Tjena. Jag är ju van med vår leader. Sorry. Jag kan inte join. There's a new leader in town, bro. There's a new leader in town. Oh yeah. I like that. Tack, Johan. Tack. Johan. Jag har fått en invite. Jag har joinage. Av mina kompisar. Fan, att jag inte var nära dig där. Kunde jag täcka dig. Det var synd. Ghostbusters! Jag vill ha vinst 480, come on boys. 480. Mm. Martin, hur många wins har du?
5326. I Warzone. I Warzone? 361. Hur många vinster har jag gjort då? Danilo Don Reyes. Det var ett intensivt game. Ja, ja. Jävligt roligt game. Fan vad kul jag hade. Du fick 22 kills innan. 22 kills på en bye-bye. Ja. Det är färdigt, nej. Måste säga att jag älskar Johans lobby. Det var ju på din lobby. Man måste skjuta. Jävla saker med de här shotgun-pistolerna och... Matten är en till på dig då. Milano. Den bra, den dock. Sug på den, jag ska teabagga den. Men stå still då, fan vad jobbig du är, ditt smurr. Så, Hannebrake. Alltså, vi sitter och teamar upp på warm-upen. Vad är detta? Det är jävla smurr. Nej, Micke, ingen missen. Det är kul. Vad sa du? Vem var det vi spelade med som ville gå på summit hela tiden? Butte, ja Butte. Fan, Butte. Åh, oh, herregud. Han inte har tagit. Ja, bara vi går på summit, det blir kul. Hela tiden också. Ja, jag garbar igen. Jag är på att få med för livet här nu, ja. Det var summit. Du bara hoppa av. Eller? Onda så. Fan då! Johan! Först fragstillade du mig, sen snod du mina vapen igen! Vilken, vem är han vapen? Jag känner dig. Varifrån, Mappe? Tåget, eller? Backa, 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 Mappe, backa, Mappe. Locka upp Mappe. Vad skit är han? Jag gör det. Svara pengarna nu till nu. Jag köper ingen vid. Svara lite pengar. Kom igen. 4-5. Svara till nu 4-5. Det är Baltic var här i närheten. Ja. Ja, de är här i huset. Här nere. Jag ser han. Break. Här nere. Hans kompis springer vänster om. Matte, kom. Lägg dig nu. Jag kommer dra en UAV alldeles strax, okej? Där har vi den. Höger om, höger om, höger om. En som rattar själv. Han är stundad. Han är kör.
Efter vägen här. Jävla bra UAV, han har kanske fått oss ryggen. Skojar, han kommer ju förstöra hela jävla gamet för oss. Vi har rötta full höger på dem. Hey down there. Ja, vi downar varandra. Åh, oh, snygg! Du fick båda, ja, ja. Ni fick ut dem. Bra jobbat, va? Var är deras lik? Där nere. Var är det nere? Pinga. Där var Europa. Där. Var är det snyggt. Grymt jobbat, han. Du försöker döda oss. Då klipper vi dem. Nej! Pusha upp för ett berg. Fast den där UAV-en kanske, jag hade inte lagt den så hade vi... Du, den UAV-en räddade Aspetron. Vi hade två downer, det höll på att resta och han kom när du ryggen oss. Ja. Visar du? Aj. Jag behöver bara en tusen. Snyggt. Så, någon som har lite lite... Vad behöver du? Ja. Här har vi 200 pisar. Kommer en pisar hans mot oss. Han är vanlig att finka. Det är fullt lag. Snipa, jag inte nu. Var försiktig, de har kört ut efter zon. De är här uppe, de är där uppe. De måste ner. Jag har en massa kött här nere på grön. Ska vi dit då? Ett lik här. Och de är uppe på. Nej, Matti är safe. Matti är safe. Skoja med mig. Täck dörren, Matti. Täck dörren, Matti. Bra snyggt. Då ska vi se. Det ska vara en till över oss. Men vad fan tar han mig för då? Han satt ute i... Kolla, kolla på detta. Han sitter utanför, hallå? Han sitter utanför. Han är precis utanför ingången. I busken. Shotgun har han. Jag är ute när det är fullt stil, där är det. Jag kan inte landa på mina grejer, där var det folk. Mm. Hade de lurat? Nej, det här är det. Vi är fucking mess. Piece of shit, bot. Jag ska också ta fram min shotgun. Ja, och så kör AR och shotgun. Nästa runda. Äcklad av det. De är kvar där, det är fullt krig fortfarande där nere alltså. Ja, ska jag bara waita då då. Sätt bakom. Men du, vad fan Micke? Ska du motivera mig? Eller bara vara så där otrevlig alltså? Det är ett jävla krig där borta. Det var typ fyra lag där. Har du varit samma?
godis, chips och Matte, gå inte in i samma hus som han. Han är inne och lootar här ju. Låt han vara. Gå till ett annat hus. De stack med lastbil så jag. Kanske är det tomt här nu. Bra. Jag ska köra. Det är väl hus där. Ni har ju berg här borta sen. Kör man, vi kör. Vad är dina grejer, upp eller nere? Ja, steg upp. Kör. Matte, var beredd ifall han failar. Ligger plötta bakom dig. Ute, ute, väst. Höger. Bakom dig. Där vi har. Ni har bike till vänster. Nu kan jag köpa in en. Ja, du pinkar dig som först. Åh, det är Meloni. Matte, du borde ha hakat på med honom. Vi ska sitta... Men jag kommer ta bilen tillbaka till Lörröda. Ja, gör det. Det gör jag. Kör. Det står stolen bakom. Nu jävlar ska stolen. Kolla här uppdraget. Nej, fan det försvann. Fan då. Men lastbilen är här. Lastbilen är här. Hoppa ut, Matte. Hoppa ut. Var är de? På taket eller? En konstruktion. En konstruktion. Vi har en till här nere. Fan, ska du? Jag blir irriterad. Jag... Glass.
Fan vad gött, nu börjar graderna bli bra här. Upp till 26, 29. Man sitter i bilen och tittar åt ett håll. Och så ska man gå ut och så bara siktet blir helt fucked up när man är ute i bilen. Ja. Mm. Flashback. Mm. Han var satisfying, det var förut på honom. Jag var upplejtad, han var fullplejtad och ändå förut. Det var riktigt satisfying. Hello, mother, me. Kill för. Du har skott på mina kills, min jävel. Ja. Jag gillar det. Enemy dropping into the AO. Enough practice. Time for the real thing. Han är break. Killen hoppar ner också, han är här. Nej, jag slutar kul. Episkt, detta är episkt. Nej, men han är one-shot ju. Här, här. Ja, jag kommer inte nå upp alltså. Jag måste stanna nedre bajen på restaurang. Vi tar hem. De landar här borta. Du behöver bara en 500-ring här då. Copy cash drop. Okej, vad trycker vi? Jag är så här. Kung bakom. Enemy mark. Oh, Murre här uppe. Han går. Det är ett helt team där uppe. Ja, bra. Vi är också ett helt lag. Det är nog mer hits. Precis. Men ska vi springa upp på berget eller går det? Nej.
springer ner dit och då. Om du inte är en bergsget så går det. Jag är en kurdisk bergsget. Ja, men typ. Ja, det finns ju sitt där på baksidan där. Tänkerna tar också ju. Vi måste ju över sen också, blir det. Jag går smidigare och hoppar ner på sitt som är på orange. Ja, fuck. Vi gör det, gör det, gör det, gör det. Smart, smart. Helikopter. Det är ett annat lag. Bara samma. Nej, han plockade upp murren. Fan! Vad gör han då? Han hoppar ju bara in och ut i helikoptern hela tiden. Vad gör han? Aj, Johan. Va? Ja. Vad är det här? Jag vet, jag hade ändå fallskärmen framme. Man kan titta det på mig. Jag hade fallskärmen. Ändå blev det. Jag svär, vilken auto jag hade där. Du skojar. Ja, gud. Ja, helvete. Den var från den här. Jag drog en thermite. Det gick igenom helikoptern. Det skulle sätta. Det gick upp jävligt ut alltså. Han är här inne, jag har downat den här inne. Han håller på att rösta. Han rössar. Bra, snyggt. Nummer tre. Två down, en kvar. Han rössar mitt i dörren, mitt i dörren. Mitt i dörren rössar han. Johan, fram med pistolerna, fram med pistolerna, pistolerna, pistolerna. Du har thermite också, du har thermite också. Skjut, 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 skjut. Det hände inte. Nej, jag såg ingenting. Bokstavligen. Ja, det där var en uppvärmning, va? Ja, varför? Hello, my darling. Oh my god. Åh, oh, vad sexig du är, Johan. Thank you. Jag får inte fram det. Nu kommer det. Jag älskar det mycket. Åh, oh, vad äcklig cirkel! Prison, eller? Nej, men raka vägen ner till Bayern istället.
Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Helikoptern är one shot, han är upplitad. Hur du har killen alltså. Wow, lätt för känner gud. Nej, jag sticker iväg med all rygg. Som en rejäla Claudie här. Vi skulle ha landat utanför. Nej, det var helikoptern som fuckade oss. Ja, jag är här. Jag tror att jag glädjer taggat av hans knall. Nej, jag har downat en och crackat en. Vilken tur du har. You're lucky son of a bee. Så han var verkligen one shot, thank you. De har hoppat ner från höga tornet, by the way. Hör du inte så där? Нет, Горбачок. Нет, по-русски, по-лимой. Давай, давай. О, брат. О, какой грот скил ты ха. Нафиг, Галли. Харри, это будет всегда на фигня в граммы. Лима, грот. Мен, тогда скрывай, ну. Go. Jag kommer stå och snipa på Nakatomi, vad säger ni? Ja. Ställa sig snipa där på höger sidan, ja. Mm. Why not? He is back. Vi behöver dock en låda. Vi kommer en alldeles strax. Det har varit folk här hos mig.
Ser ingen på den katedermin. Vi har ju bike på danshuset här. Som har dött borta på prison. Droppar cash. Kronzon. Var krigare hos kungen. Kungen nog. Det blir bingar. Droppar i lobbyt så kommer han upp. Eller bara tas upp. Jag tar din dead silence. Gör du så. Det räcker inte med att frackstilla mig utan ska ta mina grejer också. Min jävel. Du, jag gav tillbaka din pilbåge sist. Det var bara för att jag happade. Annars hade jag aldrig fått tillbaka. Du happade inte mer. Normal, du ska leda på rast. En pil och en... Scavenger contract located. Queso. Queso Díaz. Quesadillas. Här har jag fixat lite mer pengar. Ja. Jag har en ammo låda på mig. Droppa er ammo innan. Vem är det här? Enemy mark. Han droppade bilen precis. Han är på väg upp. Ja, han är på taket. Nej, ah, det är andra mörder. Det är andra mörder. Han är med våld på jorda. Jaja, men visst, kolla vad jag har pingat då. Hospital, han ska bort till helikoptern. Objective located. Drop headed your way. Enemy marked. Jag hamnar på våran låda. Kolla hitåt. Bil ner, bil ner. Kan ni kolla hitåt? Get to the new safe zone. Kan vi skjuta på dem som krigar? Nej, vi inte på dem. Jo, det är det. Brännstation, det kan vara fett fight. Martin, de kommer härifrån nu. Så vi glo på han då? Varför ni och hjälpa? Femton meter, han är här utanför. Ute. Nej, jag blev inte han. Jag har låtit han vara. 28 meter, han är borta mot toaletten. En down på grön. Ni kan resa Johan. Kill confirmed, snyggt. Så jag ligger upp hos dig. Jaha. Jag trodde du var ner där, what the fuck? Lägg den ner. Nej! Johnny. Ja, vi kan lika gärna ghosta då, medan vi är här. Det ligger en swiss. Som vi ska. Han är down. Oh, är jag själv här? Yppika är. Jag
Matte, resa, jag är på väg upp. Han är ute, bra. Du måste ta hand om resten, bra. Vi ligger särskilt här uppe om man ska ha. Vilken gör vi? Gör vi uppe? Ja, banken, mycket folk. Johnny sober. Thank you for the light, man. Men det här nere, man då. Han går nu, han kommer nu. Han springer vänster, Snyggt. En kill, när fick jag den? Måste vara på prison. Det var mycket folk, eller vad? På banken då? Ja, jag går in i banken. Han krigar bort oss. Han krigar, nej, nej, bakom oss, Malå. Precis bakom oss. De är här. Ja, här. Inne på gården. Vi går upp här, Krise. Gå upp här. Reposition. Upp på steget. Ja, jag håller på. Håll ihop, i alla fall. Om vi ska dela på oss, grabbar, håll ihop 2-2 minst. Matte Gaming. Fixa pengar till Matte Gaming. Matte, här har du. Eller, var är du? Här har du. Han ligger barnen där bakom. Här, ammo låda på mig. De är på grönt, han hoppar ner, Down. Vi har 2 down där nu. Det är 2 down på det fall. Jag försöker. Nej, han landar ner därför. Hur han är? Han blir restad. Vem restar du? Någon som blir restar. Uppe på taket är han. Han är uppe. Ja. 2 stycken på taket. Håller. Lightning. 2 stycken lightning har jag fått. Jag ska fucka dem. Ja, jag ska upp här på detta taket. En jävla omväg alltså. Det är strax upp om 10. Vi ger pengar till Malua, grabbar. Han behöver 500. Gör ni där nere, borsten? Det är folk här också. Moving. Han är down. De är ute. Snyggt, hallå. Yeah, man lär bli. Ja, du fick tag i 500. Okej, bra. Behöver du plates? Nej, jag vill finnas här inne. Ja, det särskilt inte här. Folk nere här bort. Movement! Kommer du? Ja, det kommer komma folk till vänster. Moving here. Vi måste ta oss över. Vi vill inte springa när vi alla springer. Vi tar oss över upp i tornen och sniper dem och kommer. Movement! Ja. Ja, jag får det här. Movement!
Stanna inte och skjut nu när ni har cirkel. Ser ni fiender flank? Eller någonting. Vi kör då om vi blir gatekeepna. Ja, jag är körd. Hit. Jag är ro. Jag kommer mot den. Ja, ja. Jävla tur du har. Två stycken borta vid toaletten mot det. De är i gasen. Ja, de måste komma. Ja, de är vid parktoaletten alltså. Vi snackar här borta. Blått. Var är ni? Ni är där. Kan någon droppa en tänk till mig? Så kan jag gå till Bayern. Ja, de kommer här. De måste komma här. Detta hållet. Bort, tänk dig. De kommer på gatan. Det här är ingen bra idé. Vad gör ni uppe i tornen, grabbar? Här kommer jag på. Du har ingen selfless någon av er. Någon av dem. Hur många är det? 50. Good hunting. Jag vet inte. Vi måste köpa loading, grabbar. Vad fan är den murren? Jag ser ju murren där. Kan vi ta ner till den här? Köp en lockad. Ja, ja. Köp loadout. Någon tog murren här borta. Jävlar, vilket hopp. Så du landade på den och sen hoppade hela vägen ner. Nice. Kom igen, man. Ammon lade ute. Det är inte lönt, det är bara 2 minuter kvar på buybacken, man lovar. Är du med? 1600 på buy, köp plåtar om ni behöver. Push över. Flanka höger. Kolla, nu kommer någon här från höger. Kör på som helst, vad du vill. Eller behåll det. Det är hoppa han, ja. UAV. Vi har två lag bakom oss. Resten är inne på... Till höger om oss. Där, två stycken. På blå! Kom igen nu, på blå markering! Nej, fuck. Oh, jag sniper till... Glam, åt grann. Vi hör... Nej, det är du, Malou. Malou, jag rattar din vänster, okej? Jag rattar en av dem. Det är bra. Hej, jag är down. Han är bakom boomen. Sniper. Hur? Malou, jag är 50 meter bakom mig. Vänta, jag ska bara låta han läsa. Hej. Hej då. Haha, snyggt. Men vad fan, om han restade, då är det inte en kvar ju. Eller? Nej, men sen hade de nog selfless säkert. Aha, okej. Ja, eller så är de någon annanstans. De tog livet av sig sen, märkte jag. Båda två låg nog... Du har ju heartbeat. Jo, men det hjälper ju inte alltså, jag kollar ju. Ja, vi får gå bort. Blir ni stressade nu, grabbar, när man då hypade till? Tjena mitt bena! Nej, inte en lille, men det kommer. Fan,
vi väntar till att cirkeln blir kryssad. Det landar in två, tre, fyra stycken där. Det är helt jävla lag. I 31 pers par. Chilla, chilla. Vi försöker dra nu. Jag är inte ghost, eller inte du heller va? Nej. Vi hade ju, så du vet, två lag som kom därifrån. Ja, vi får följa prisväggen. Jag tycker vi går ner och sätter oss där direkt. Du ska se hur många kills vi kommer få så. Och då alla kommer börja hoppa ner mot oss. Det kommer komma en massa lådor där. Men det är lugnt. Hello, my derby. Mark the target. Hand the break. Target right here. Han går ner på lådan. En till. Han är down. Lights out. En till. Movement. Han är ute. Var är han? Han är uppe, mitten där. Movement. Nej, fuck. Det är två stycken, mer höger och mer röda markering. Du borde se dem, hallå. Du borde se dem. De är typ i fönstret, mitten. Ja, jag tror jag ser dem. Ja, nu. Nu, det är en annan jävel, precis på bilådan. Men vilken tur han har. Fan, så var det en till. Gud, se. 11 kills, 8 kills. Läge? Ja. Let's go. Buyback, det är stökigt alltså. Ja, de kommer ju ner igen och så här hela tiden. Det är lite rebirth-känsla på det. Ja. Det brukar vara... Blir det någon Jessica det. Och Marcus tack för Pappelax? Battle Royale så kan det bli kul med det här. Ja, jag längtar till Storfest som tar bort det. Alltså det. Mitt hjärta kommer ju falla ur min bröst. Alltså. Just det, jag skulle gjort en shotgun load. Hello, mother. Tråkade, eller? Killen är ju fantastisk. Gas is closing in. See to the safe zone. Oh, God. Oh, God. Ah. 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 Ah.
Han landar på taket. No, salta el uno, toca eso. Gracias. Yeah. Hey, Nego. You want to answer me? You want to stack there? Nej, jag har en down. En kvar. På mikro. Bra, Malmö. En till, på mig, på mig. Lätting. Här, baby. Såja. Nej. Va? Han ställer sig upp. Vad fan händer det? Ja, han ställer sig upp. Vad händer det? Vakta. Jag måste ha träffes på den jävla här. Oh ja, vi fick bort. Det var roligt. Och ingen av oss dog. Vilka tunga vägar, va? Någon som behöver plates? Jag ligger tre här vid mig. Mitt i... Armor here. Scavenger contract located. Det var kul, jag fick två kills. Hur ung är du? Någon har varit här. 38 meter, han är här inne. Relocating. Han skjuter. Bra, jag har en baby på mig. Oj, jag ska säga hela här, kompis. Har du någon framför dig? Jag hörde först dig. You crack? Tack för det. Var är folk? Han är här utanför för mig till vänster. Var är vänster? Här! Moving here. Jag köpte in. Fan vad irriterande vi är. 19 meter, han är nere på mig. Snyggt då. Bra då. Jag sprang in här inne. Var är han? Eller var är han jag tog? Ute på gatan. Var är han jag klick? Nu går vi bra, Skäve. Fan, har vi gjort med det här laget? Det är tredje gången vi wipar dem. Som är kjollaren. Mattis Gaming? Ja. Svingade. Missade inte. Det är två helikopter här. Det är folk här då. Grabbar. Ladies and gentlemen. De här småhusen är olutade. Låt till mig presentera på dig. Hej till hej.
objective identified. Känns jävligt dött. Jag har satchel redan, någon annan som vill ta den? Ja, så. Jag tar den igen. Armor here. Köp över Chris. Ingen bak. Nej. Jo, längre bort. Känns dött här alltså. Men jag har... ingenting kvar vid. Inget kvar vid. Men vad gör de här två helikopterna där borta? Det vill jag veta. Här har de tagit röd dörr då, det måste de ha gjort. Ja. Röd dörr? Mm, det finns röda dörrar här. Jag trodde de var kvar. Nej, de var kvar. Hello, my derby. I'll take the stick. Köpa gör vi, vänta. Innan vi drar. Där uppe är folk. Han blev skjuten nerifrån. Kolla då. Alla borde leva. Jag försöker inte ta dina vapen. Nej, jag har gittat härifrån. Är ni down på grön? En där bakom. Han är där inne nu. De här grabbarna är på väg till lådan. Gajor. Där. Där bak. De blåser en go. Ja, han är bak där. Ja. Din down är ute. Vilket jävla liv det är här alltså. Nej, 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 nej! Grönt, bimba ner mig. Det är en till hos dig, det är en till hos dig. Där, det är trapphuset. Ja. Han är uppe på balkongen alltså. Rakt på mig. Han går upp. Jag crackar honom. Han är kvar. Ja,
Nej men ner med dig då! På mig Matte, på mig, på mig, på mig, på mig. Snygg! Det är fler på huset mitt emot nu. Höger om, ja, höger om. Ricardo, ¿qué pasó? Johan, du behöver kanske. Du är en B, vet du vad en B är? De är kvar där uppe nu. Vem är det som är nere på lådan? Vi är två på lådan. Okej, bara håll dem. Håll dem uppe på rush. Lätt att det är en Kronos spelare som dödar mig. Jag ser han, jag ser han. Och det är en till här nere ju. Rakt på mig. Du cheater! Det är inte fint. Lägg ut Claymore. Ja, de kommer där. Det är två olika lag. Hela broken! Bara bara då. Kill då! Kommer höger om. Jo då, roliga games broken. Roliga games. Ingen vinst än dock. De kommer mot dig nu, Matte. Du måste ut där. Vänd på dig och beama då. Hallå? Matte då. Jag säger ju inte vad kör på. Du hör ju dem, hur gör du inte det? Ja, det är så hård. Det är han igen, den där Kronos-killen. Jekteles eller vad fan det heter. Sen så får jag skriva. Jag har glömt att plejta, gubbe. Plejt. Bästa är jag nu. Prosit. Du verkar vara folk där, Matte, eller? Ja, jag är ju lugnt alltså. In med Malora och in med fascista. Allt och lite till, vet du.
De har ju UAV på oss. Nej, jag behöver 400 filmar loss. Jag lämnade 5 plottar på varje. Här, 10 till. Det ligger 10 plottar på varje. Jag ska köra med stonen. Skjuter mot vänster, mot hangaren. Vi måste flanka ännu mer vänster. De har sett oss, de har sett oss. Vi vill inte, vi är fast springa vänster, vi vill inte kriga nu. Det är cirka som split. Nu måste jag se över. Men de är upptagna som tur var. Det här blir sista gamet med jag ganska. Nu ska jag spela med det ändå. Några tokiga serber. Ska vi bara upp och ta på skum eller vad säger du? Vi går förbi. Ja, vi går förbi. Moving here. Kommer dö i den här gasen. Spring väl till höger. Vi springer höger då. Nej, jag gjorde det. Du är en jävla skön, Johan. Den lastbilen ska inte vara där. Bunker dock. Ska vi bara ställa oss här och hålla rygg eller ska vi fortsätta in? Nej, vi måste bara ställa oss här. Nej, fortsätta in gör vi inte. Ska ställa oss här uppe? Där är bra. Du bara springer. Någon landar in här borta. Här är det. Movement! Sitter han här? Någon som har sniper? Han sitter helt stilla. 1, 2. Han är break. Down. Lägger dem upp, lägger dem upp, lägger dem upp, lägger dem upp. 3.48, 3.48. Jag ser inte den igen. Jo, där bak, där bak, där bak. Två stycken. Två rows. Ja, vi får bara hålla. Bara håll. Pusha inte nu. Då kommer man då. Hallå. Vad fan hände med downen? De verkar kriga med varandra. Jag fick inte downen. Nej. Han sprang höger ner. Vi kan nog pusha upp här. Det är det jag menar, ja. Jag tror han har gått på rest. Jag har plöjt där också. Det är väldigt skönt också, för det är två lag här. De krigar med varandra också. Eller var det länge bort? Nej, spring in i bort. De är ner! Ja, då. En till. De här grabbarna körde. Bara vi inte får någon i ryggen på oss. Ner vänster, där kom jag. Relocating. Ja, de blir fast inne där. Tänk man. För fan alla som är in. Oh, ja. Malå, håll du dem där. Matte, håll du de andra, jag kollar ryggen. De måste ut nu. De måste ut. Nej.
Är det down on jag till, jag till andra. De får inte kalla spelen. Är de kvar där inne? Det är andra punkten också. Det är folk i den högra och längst till höger. Okej, jag tar höger, tar du vänster. Vänster snipade mig! Fan! Nej! Det är scary det då. Vänster snipade ner mig, jag behöver hjälp. Ja. Jag ligger safe. Ska bara platta upp. Matte, du måste snipa vänster hål. Tryck Matte, tryck. Skjut Matte, skjut. Tänk på att vi lagar både längst till vänster och till höger. Ska bara flyta upp. Matte, jag måste ta upp ett par röd. Kontakt från. Är ni down höger? En till springer där uppe. Oh. Folk där. Target. Ja, det sprang in där. Movement. Har de gått ut från vänster? Nej, en är break i vänster. Han är lastbilen i break. Ja. Det var på det bra. Du, att jag överlevde där. Hör du, hör på dig, Malo. Det är en här framför oss. Okej. Okay. Vi ska bara ladda om. Vi ska koncentrera oss på halsen framför oss. Kommer. Jag behöver någon plåt också. Harbor here. Nu trycker han då, kom igen. Där, vässe, vässe. Matt igen där alltså, älskar han. Kolla, hade han någon plåt? Ja, en extra. Har du plåt eller? Vad gör vi? Nej, vi tar på sig längst upp. Yo, yo, det är tre lag. Det är två duo och sen solo, okej? Okay? Låt dem bråka, ja. Låt dem bråka så vi ser vad de är. Bort! Det är jag mot två. Det är jag mot en. Okay. Ja, jag är mot en. Vad fan är han? Han måste ju vara nere i skyddet. Ja, det är inte bra. Det går inte här, det går inte här. Vänta lite. Vi ser om vi kan ta hulet. Han kan vara här ju. Jag har gasmask, jag har gasmask. Alltså 100 spänn på att han var i stora ute på blå. Så gå ner och ta hulet. Jag tror personligen att han är i hulet. Eller här nere. Han springer precis framför kullet. Ut i det öppna. Var? Där, jag hör han. Tyst. Jag hör han. Shit. Oh. Jävla bra spelat honom. Jävla bra spelat. Stressa gugen nu mig. Ha. Hur såg han mig? Eller han kanske hade halkbit. Då måste han ha. I fönstret också. Mm. Ja, boys, det var kul att spela med. Tack detsamma. Nej. Puss och kram. Puss och kram. Puss till tuss. Vem är Lido? Nej, jag ska gå och lägga mig.
Jag vill också hoppa. Tack själv, hej. Matte, jag hoppar också. Ja, jag också. Bostiltos, halifos, fosfos. Thanks for watching, yo! Jag skulle vilja av mig. Ha det bäst. Ha det lilla man där. Vi hörs imorgon. Hej.